Jag vill börja bjuda upp eh, Frida och komma och tala om eh, den nya säkerhetspolitiska agendan och en vittnande transatlantisk länk. Ja. Ordet är ditt. Så kul! Eh, jätteroligt att se att så många har tagit tid idag. Eh, jag heter som sagt Frida Granat. Jag jobbar som verksamhetskoordinator här på Tankesmedjan frivärd och har tittat lite extra på de säkerhetspolitiska relationerna mellan EU och eh, USA. Vi har ju just nu en amerikansk president som gång på gång upprepar att det är dags för Europa att börja bära sina egna försvarskostnader. Och vi har ett Europa som är mer och mer oroligt vad som egentligen skulle kunna hända vid ett eventuellt militärangrepp. Kommer USA om vi behöver dem? Samtidigt så händer det också väldigt mycket på europeisk nivå när det kommer till försvarsfrågor. Det har stöts upp en rad olika projekt sedan 2016 och De här pratar vi kanske inte lika mycket om som Trumps utspel. Uh, och Därför kändes det som en rimlig följd att uh, bege sig till Bryssel och Washington för att prata med diverse olika experter. Och den första saken som slog mig när jag intervjuade människor var kommentaren ja, men det här med Trump, det är ju, det är ju nytt. <laughs> vi har haft samma problem med amerikanerna de senaste 20 åren. Det finns inte en amerikansk president sedan George Bush den yngre som inte har krävt att Europa ska bära sina egna försvarskostnader. Eh, som sagt, George Bush hade, obama Obama-administrationen var jättetydlig med det och det Trump egentligen har gjort är att fortsätta i tangentens riktning. Det som gör Trump lite mer unik är väl hans ganska icke-diplomatiska språk eh, och att han driver på frågan snabbare än vad det kanske egentligen hade skett med en annan president. Eh, men det är i tangentens riktning och har varit det länge. Eh, det andra saken som slog mig under de här intervjuerna är hur mycket som händer på europeisk nivå. Eh, ända sedan Brexit eh, blev klart, eller ja, klart är det ju inte, men i alla fall röstat för, eh, så har hjulen rullat väldigt, väldigt snabbt eh, nere i Bryssel för att få till mer försvarspolitiska samarbete. Eh, mellan länderna. och det beror på att Storbritannien tidigare i har fungerat som en bromskloss. Nu finns inte de längre kvar och utrymmet för andra att ta på sig ledartröjan och så börja driva projekt har börjat. Så att, eh, vi har ju fått till två mellanstatliga projekt, eh, Pesco och Card, eh, som snart börjar rulla helt. Och vi har också i den nya europeiska budgeten avsatta pengar för en gemensam europeisk eh, försvarsfond som ska ge europeiska företag möjlighet att ta fram nytt forskningsmaterial eller försvarsmateriel. Vi har också fått en kommissionär, den franska, som kommer att ansvara för försvar. Och Vi har också ett europeiskt generaldetektorat som jobbar speciellt med försvarsfrågan. Och då kan man tänka så här, nu när det händer så otroligt mycket på försvarsområdet i Bryssel så borde väl amerikanerna vara nöjda. De har bett oss göra saker och vi gör saker. Problemet är att det här är inte alls det de har bett om. Eh, USA vill se mer fötter på marken och ett fungerande europeiskt försvar eh, som kan skydda våra gränser. De här projekten leder inte till det, eh, och det är synd. Eh, exempelvis eh, European Defence Fund leder visserligen till att vi tar fram massa ny, fin teknik Uh, men det innebär bara att de europeiska företagen har mer att välja på från hyllan, eller europeiska länderna har mer att välja på från hyllan. Uh, men det innebär inte att staterna har möjlighet att köpa in det. Uh, det andra som amerikanerna har varit väldigt irriterade över är så kallade tredjepartsaktörer. Uh, och det handlar om företag som antingen är utomeuropeiska eller som har en utomeuropeisk ägare. Och där ingår exempelvis Bofors. Eh, där finns det planer på att eh, försvåra deras möjlighet att ansöka om pengar i de här projekten eh, eftersom att man inte vill att eh, ah, helt enkelt understödja icke-europeiska länders försvarsindustri. Eh, men det gör ju det också som sagt, svårt för, för svenska företag. Eh, och den här gränsdragningen är svår. Allt det här är väldigt mycket fortfarande eh, i, i framarbetningsstadiet, men, men det, det finns olika tendenser som skulle potentiellt sett göra det svårare för Sverige. Sen är det väl också så här när det kommer till de transatlantiska relationerna att de europeiska ledarna kanske inte heller har varit ett under av diplomatiskt språk. Eh, Macron kallade för några veckor sedan Nato för dött, och tonen, eh, även från vår sida, har varit väldigt dålig. Så att man gör det väldigt lätt för oss om vi bara säger att det här beror på Trump, utan det finns rörelser på båda sidor av Atlanten som gärna vill se att, att vi börjar röra oss ifrån varandra. Och vad gör vi med det här då? För Sverige är ju det här givetvis jättedåligt. Vi är ett litet land. Vi är fruktansvärt beroende av samarbete givet det lilla försvaret vi har och vi har också en försvarsindustri som riskerar att inte få några pengar. Så det här ser ju inte så himla bra ut. Fördelen är ju att de här besluten och det som är på gång nu sker på europeisk nivå. Eh, och där har Sverige en väldigt bra öppning att redan nu gå in och börja försöka leda de här projekten i korrekt riktning. För i och med att mycket redan är på idéstadiet eller man testar sig fram så kan Sverige nu ta på sig ledartröjan och bör göra det. Eh, för annars kommer länder som gärna vill se eh, ett mer inåtvänt EU, exempelvis Frankrike, gärna tar på sig den rollen och då kommer vår säkerhet bli lidande. För i den här eh, allt mer oroliga världen med både ett aggressivt Kina och ett aggressivt Ryssland behöver vi den transatlantiska länken. Och därför måste vi göra vad vi kan för att upprätthålla den. Jag tror jag stannar där, och så hoppas jag att det blir en bra diskussion sen. Tackar så mycket för Ida. och Då eh, får vi bjuda upp Björn på scenen. Björn, du har ju funderat på det här... Nu ska vi se. Du skrev din avhandling om europeiskt samarbete inom underrättelseområdet eh, som jag antar att de flesta redan har läst. En men Du kanske får pitcha med den. Men det har varit, ja, Du har pysslat med den frågan ganska länge eh, och gör det ganska bra, i mitt tycke. Eh, ordet är ditt. Dina okay. reaktioner och kommentarer. Tack så mycket. Mm. Och jag, ja, jag kommer nog in på båda papperna. Hoppas det är okay. um, så tack för, för spännande läsning. Säger båda. Vad har vi den andra författaren? Där sitter det. Um, nu när, eh, när Arvid redan har outat eh, din ålder, eller gissat på den, så jag hade inte tänkt gå där, men då tänkte jag kan öppna upp med att ungefär vid er födelse så myntades begreppet eh, It's the economy Stupid av eh, då, eh, Bill Clintons eh, strategichef. Uh, och utan att dela ut någon stupid här så tänker jag att just ekonomin skulle, jag, skulle man kunna ha ytterligare lite mer av i, i Fridas papper och ytterligare lite mindre av i Emanuels papper. Uh, tror jag, om man ska, om man ska träffa helt uh, rätt här. Uh, men en, en första väldigt så här, generell och som jag tycker är oerhört spännande reflektion jag gör det är att vi har två stycken papper som diskuterar relationen mellan EU och USA. Uh, där just fokus är på EU och USA. Eh, och de två områdena är då handel och säkerhet. Handel, som såklart EU har eh, inom sitt mandat, och ett väldigt starkt mandat. Eh, säkerhet, där EU egentligen har ett väldigt svagt mandat. Eh, och Bara det faktum att man faktiskt diskuterar transatlantiska säkerhetsfrågor som en, i grunden då en relation mellan EU och USA Eh, säger någonting om hur mycket utveckling vi har sett de senaste åren. Eh, för några år sedan hade framförallt då kära transatlant transatlantister blivit chockade av liksom den nästan totala frånvaron av Nato i, i Fridas papper. Det är lite i början och något på slutet, men i grunden handlar det om EU och USA. Och, och det, är inte, det är ingen kritik så, tvärtom. Det säger någonting om utvecklingen som du också beskriver. Det har hänt väldigt mycket de sista åren och att, att den här relationen då är ses som någonting mellan, mellan EU och USA tycker jag är, är väldigt talande för den eh, utvecklingen. Och Jag tycker också att det är, det är en väldigt eh, rimlig utgångspunkt som du har med dig Frida, i att det här är ingenting nytt. Eh, du säger att det här är någonting som har på i 20 år. Man kan kanske argumentera för att egentligen sedan andra världskrigets slut så har USA haft en ambition att dra sig tillbaka från Europa. Men man har av olika anledningar hållits kvar och haft ett starkt och, och fortfarande ett bestående intresse av att vara kvar. Men man har också allt starkare intressen på, på andra håll i världen. Så den rörelsen tror jag är oomtvistlig. Sen så kan man säga att den har accentuerats både av, av såklart Trumps förhållningssätt, eh, men, men också att behoven blir större på, på andra håll i världen, främst Asien för USAs eh, perspektiv. Eh, så det här är en, en lång process som har kommit in i en väldigt intensiv fas, som du, du beskriver väldigt väl. Sen så tror jag att i den liksom konflikten som du målar upp här mellan, mellan eh, USA och EU eller mellan USA och Europa eh, är, egentligen ganska, eller liksom är, är mångbottnad. Och nu har det inte så mycket plats här, men jag kan tänka mig att man, man kan försöka särskilja eh, liksom olika dimensioner. Och det ena är, eh, är själva då kostnadsdelningen. Um, och det som, som vi ofta hör i, i, i diskussioner kring NATO-toppmöten och så vidare. Det, vill säga, hur mycket i grund, det handlar ju såklart inte om hur mycket man ska betala för Nato, det är en försvinnande liten del som går till, till högkvarter och annat, utan det handlar om hur mycket av vår, av vår BNP ska vi satsa på vårt försvar. Um, det här är ju helt och hållet en konfliktdimension inom Nato. Um, och delvis kan man säga i USAs bilaterala relationer. Man kan tänka sig att de även har idéer om hur mycket länder som Sverige, och så vidare som uppenbarligen känner sig trygga på grund av USA, borde satsa på sina försvar. Men det är som mest uttalat inom Nato, där man har en gemensam policy. Så det är en konfliktdimension, då, främst inom Nato. Eh, och här kan man ju såklart se att USA satsar relativt sett väldigt mycket mer än vad de europeiska länderna gör. och Det har under flera presidenter upplevts som, som orättvist. Eh, man kan å andra sidan kontra med att USA har använt sin försvarsbudget till, till också att manifestera en helt andra intressen i Sydamerika globalt sett och så vidare och i grunden att upprätthålla ett, ett globalt ledarskap som också är kopplat till sin världsvaluta och någonting som de har en väldigt stor vinning utav. Så att det är lite svårt att jämföra de här storheterna, även om man pratar om procent. Det vill säga, Belgien har liksom inte lika mycket för, även om de skulle dubbla sin, sin liksom, sina satsningar på sitt försvar. En annan sån, faktor som påverkar balansen är att när, när europeer satsar mer på sitt försvar, framförallt för att köpa in mer material, så är det i stort sett pengar som, som, via, som går till USA. Det vill säga, Vi köper väldigt mycket, som du poängterar, från USA. Men det gör också att när vi väl spenderar pengar på vårt försvar så får det lite olika effekter. om man ökar försvarsanslagen i USA eller om man gör det som ett europeiskt land just för att handelsbalansen ser ut som den gör. Eh, sen kan man då en ytterligare dimension som européerna brukar framhålla att nej men vi lägger ju väldigt mycket mer på, på bistånd, konflikthantering, konfliktprevention och så vidare som också ska ses som, som ett bidrag till säkerhetsarbete i Europa och, och annorstädes. Men det är själva då burden sharing, i, i grunden en NATO-fråga. Det andra som, som, som du också är inne på, och kanske är det primära temat för den konflikten du lyser, är, ju, är egentligen industripolitik. Hur, eh, till hu hur hög grad och hur mycket får vi liksom stötta våra respektive försvarsindustrier? Och Det är just här USA har, har beklagat sig över utformningen av, av Pesco och eh, EDF. Och här kan man säga, och helt riktigt pekar ut, Sverige som ett land som sitter ganska illa till. Sverige är ju är en outlier i det europeiska systemet. Vi har både en väldigt hög grad av privatisering av försvarssektorn och en väldigt hög grad av utländskt ägande. Och, och man kan nog säga att det gör att vi kanske inte är en perfekt eh, matchning för det europeiska systemet. Det betyder inte att vi inte kan vinna någonting för det, men vi, vi kommer få jobba lite annorlunda än ett land som Frankrike som vi då har Eh, mer, liksom, mer offentligt ägt och framförallt franskt ägt. Eh, samtidigt så tror jag man får komma ihåg, menar, EDFN, utgångsbudet från kommissionen var ungefär 12 miljarder, 12-13. Nu ser det ut som att det blir ungefär hälften, så ja, 6-7 eh, miljarder euro. USA förra året en försvarsutgifter på tror jag, 6, 650 miljarder dollar. Eh, bara så att storheterna här, liksom, det är ingenting som radikalt kommer liksom, rubba balansen, även om det inte är liksom, helt jämförbara siffror. Och, och tittar vi de senaste nu två åren och de senaste siffrorna är från 2014 tror jag, till 2016 så har då USA importerat försvarsmaterial till ett värde av 7,5 miljard från Europa, medan Europa har importerat försvarsmateriel till ett värde av 63 miljarder från, från USA. Så att än så länge är, är då den protektionismen i Europa ingenting som har stoppat en väldigt effektiv försäljning av försvarsmateriel från USAs sida till Europa. Och det är helt klart så att det är för att vi är beredda att köpa, inte bara för att vi vill ha kanonerna och robotarna och allt annat, utan för att vi vill ha en politisk relation. Och Det är också någonting som vi ska ha som en faktor i det här. Vi köper helt enkelt amerikanska varor inte bara för varan i sig, utan vi lägger andra värden i den vilket då påverkar bytesbalansen och motsvarande finns inte riktigt åt andra hållet. Man ska komma ihåg när det gäller industripolitik att USA bedriver ju också en väldigt effektiv Eh, industripolitik och förse sin egen försvarsindustri med medel. Eh, jag skulle nog hävda att den, den europeiska marknaden, även efter EDF och Pesco är, eh, rullar, fortfarande är mer öppen för konkurrens, framförallt från den amerikanskt håll, än vad det är för europeiska företag att hävda sig på den amerikanska. Och egentligen precis samma klagomål som USA kommer med. att att eh, patent och, och rättigheter inte får flyttas då till, till Mainland USA om det skulle vara ett, ett USA-ägt företag i till exempel Sverige som är med i det. Ja, men, men så är det ju även i, i USA, att det är väldigt starka restriktioner kring europeiska företags delaktighet i amerikansk vapenteknologi och hur det sen får exporteras vidare, både i både immaterialrättsligt men också rent fysiskt, det vill säga produkter, eh, stridsflygplan som man har köpt och gjort tillsammans som sen inte får säljas vidare. Frankrike fick till exempel exportförbud när det gällde Egypten för några år sen. Eh, båda de här aktörerna har ju en väldigt aktiv politik för att stimulera eh, sin egen försvarsindustri och också hindra att, den, att det man har satsat på försvinner iväg eh, från de som har betalat för den. Bara det att Europa kan man säga kom väldigt sent till den liksom, insikten eller den matchen. Eh. Och USA har även system nu för att, för att till exempel få de länderna som ska försöka göra sig av med sin sista Sovjetteknologi eh, i östra Europa att då subventionera att köpa amerikansk eh, försvarsmedel. Så att, här kan man väl säga att ingen av aktörerna är, är någon sorts... direkt, Det är ingen perfekt marknad eh, på försvarsmaterialområdet, eh, vare sig i, inom EU eller USA. Sen är, men du har helt rätt i att det här är en konfliktdimension som framförallt berör relationen mellan EU och USA. Och Bara i det kan jag ju säga sig en nyhet inom det här området, att EU och USA har fått en egen konfliktdimension inom säkerhet. Och Den tredje, eh, och, och som också berör lite av det som Emanuel är inne på, det handlar om själva autonomin. Det vill säga Till vilken grad ska faktiskt Europa vara en, en egen aktör som, som har möjlighet att, att då, ha någon form av autonomi. Vad är då autonomi? Man brukar tala om det att man ska ha någon form av handlingsfrihet, men man ska också ha handlingskapacitet. Friheten är inte så mycket värd om du inte har kapacitet och, och det motsatta där, där gäller. Så en, en balans av frihet att agera med kapacitet i, i termer av, av resurser. Um, och, och det här är också en strävan som har funnits länge i, i Europa. Vi, vi försökte ha en egen försvarssäkerhetspolitik redan på 50-talet. Det var en fransk uppfinning. Det var också fransmännen som röstade nej till det. Uh, istället valde man att ha ett europeiskt samarbete som då avskärmade sig från säkerhetspolitik och bedrev mer handelspolitik och andra områden. Och sen via en omväg via utrikespolitiken, så har man nu kommit tillbaka till de säkerhetspolitiska frågorna. Och det här är en väldigt aktuell diskussion. Um, och en diskussion som, som också hade kunnat vara, vara lite mer framträdande tror jag är Emanuels papper. Eh, för jag tror att det är, om man just ska förstå handelspolitiken idag. För det handlar väldigt mycket om att USA har ett problem med den formen av autonomi som EU söker. USA har ett ganska stort behov av att ha europeisk lojalitet i, i sina relationer med, med Kina och i sin ambition att vara en standardsättare och att liksom upprätthålla den ordningen som man som har skapat. Idag har vi en president som inte är jätteintresserad av den här liberala ordningen. Och det är därför vi också ser att Trump väldigt otaktiskt har liksom en sorts tvåfrontskrig mot Kina och, och EU. Han har varit mycket mer framgångsrik i det ena fallet om han inte hade den andra. så att säga. Men det här är i grunden en, en liten annan fråga. Sen kan man säga att Autonomin är ju från europeiskt sett beroende av den här industripolitiken. Men autonomin är någonting som gäller både EU, det gäller också européerna inom Nato, den gamla diskussionen om huruvida européerna borde agera mer samfällt, men det gäller också all europe. så Det här är någonting där även Storbritannien, när de väl har lämnat EU, snart nog, kommer att behöva positionera sig. Vill man tillsammans med Europa vara någon sorts egen pool i världspolitiken? Vill man försöka segla fritt eller vill man helt koppla sig till, till USA? Eh, och ja, vi kan kanske ha mer av det i, i en diskussion, men, men för mig är det här en, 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 delvis, en tredje liksom fristående konfliktdimension. Så bara kort, eh, här, för nu har, jag, nu har jag fått ett finger här. En minut tror jag det betyder. Eh, är då ett ensamt Europa? Ja, jag, jag tror att det är, frågan du ställer, eller som ni båda ställer här, är, är, är rimlig. Och, eh, det är nog så att Europa till viss del riskerar att bli ensamt. Mer så när det gäller liksom det säkerhetspolitiska, om vi, om vi eh, fortlöper den här linjen än på handelsområdet, där jag tror att vi har fler allierade. Säkerhetspolitiskt så syftar ju en del av att vi ska bli mer ensamma, det vill säga autonoma. Men man kan fråga sig, är det, det är kanske är bättre att vara ensam än att vara omyndigförklarad och inte kunna ha någon agens och, och liksom bedriva en egen säkerhetspolitik. Å andra sidan är det bättre att vara omyndigförklarad än att vara död. till exempel. Så Förmodligen vill vi ha någon sorts relation med USA för att ha någon fungerande avskräckning eftersom det inte är någonting av det europeerna gör nu som bidrar till någon avskräckande förmåga. Eh, och Det här är en balansgång såklart. Eh, för Europa. Men det är också där man ska se handelsområdet. Jag tror inte att det här är två aktörer som bara har olika syn på hur man skapar välfärd, merkantilism eller ren frihandel. Utan det finns ett väldigt geopolitiskt genomslag i hela handelspolitiken. Eh, och oavsett lite hur man hanterar WTO till exempel eh, så måste nog europeerna inse att, att handelsområdet är idag grafpolitiserat eh, och geopolitiserat och, och det måste vi agera ute efter. Och Jag tror inte en mer renodlad frihandel kommer att ge alla svaren på de frågorna. Tack! Tack.